Esra kom till Jerusalem i den femte månaden i kungens sjunde regeringsår. Han hade påbörjat sin resa från Babylon den första dagen i första månaden. Och den första dagen i femte månaden kom han till Jerusalem, för hans Gud höll sin goda hand över honom. Hela folket samlades och bad att Esra, den skriftlärde, skulle hämta boken med Mose lag. Prästen Esra kom med lagen till församlingen, till män och kvinnor, till alla som kunde förstå. Det var på första dagen i sjunde månaden. I början skapade Gud himlarna och jorden. Jorden var öde och tom. Mörkret låg över djupet och Guds ande svävade över vattnen. Gud sa: "Ljus, bli till." Då blev det ljust. Dessa bud är inte omöjliga för dig att lyda och inte långt borta från dig. Jag har låtit dig välja mellan liv och död, välsignelse och förbannelse. Välj livet så att du och dina efterkommande får leva.